Tjenare! Ja, idag blir det ett litet hopp avsnitt för vi inväntar fortfarande lite delar och skit som ska på bilen. Men idag så tänkte jag att vi skulle polera dem, sätta i de nya skruvarna vi har med brickor och packningen. Och innan det då så ska vi byta tätningarna. Ska vi göra. Sen så ska vi nog börja greja lite med oljepumpen. Vi hade tänkt att vi skulle kanske ta loss den här. Och så sen så ska vi borra upp oljeavrinningen. Och så sen bara fila till kanterna lite bättre. Och så sen så kanske till och med vi sätter tillbaka den också. Så sen blir det lite så här små grejer. Det är mycket rengöring utav oljiga grejer. Lite grejer ska slipas ner för det ska lackas. Eller in på lack. Alla remhjul, vattenpumpen, vattenhalsen, fläktkåpan. Ja, lite allt möjligt. Så det blir lite hoppavsnitt där som vi inte har några delar. Men jag tänker att det är ändå roligt att få vara med och se. Tanken är också att vi ska ta tag i kabelhärvan, ta loss, kolla vad som behövs, mäta, skriva upp och beställa det jag behöver. Så vi ska i stort sett göra en jättestor lista idag på vad som krävs och vad som ska beställas. Och så sen så vi visar med, vi kanske öppnar upp diffen också, för det är ju lite glapp i de här öronen, så vi ska öppna upp den också. Sen så provar jag en ny kamera. Som ni kanske ser, det är bra mycket mer vidvinkel. Och det är en GoPro. Som jag fick låna utav en annan KVS-medlem, William. Så jag ska prova att vlogga med den. Det är lite annorlunda när jag vloggar med denna. Eftersom jag får hålla den längre ifrån. För det blir så bättre bild än vad telefonen blir. Sen så kan jag inte se videon skarp eller oskarp. Så att är det någon ofokus ibland så är det tack vare att jag inte kan se och göra om då. Ja, då ska vi byta kamaxeltätningen. Jag har redan skruvat av som ni ser. Så tog bara en liten grej och vicka på den så lossnar den. Så. Så när jag satt väldigt lätt det var bara att vicka loss den. Så. Så där. Så några nya från Toyota. Och så sätter vi på den här rakt här. Den går lite trögare in än vad den andra gör, men den sitter bra där. De här skruvarna ska dra sig 20 Newton. Jag har en Newtondragare, men den drar ju minst 50. Så jag tar min Newtondragare här och så drar vi tills vi känner att det är 20. De satt väldigt hårt när jag drog loss dem, så och så kryssdrar, eller vad ska man säga, så man inte drar en sida för mycket utan det drar båda sidorna lika mycket. Och min specialare då, som jag har valt att ta då, det är att byta ut. Jag ska hämta en gammal skruv också. Så här ser en gammal skruv ut med Toyota originalpackningen där då. Den slänger vi iväg. Så jag har en ny Insex svart. Tycker jag ser bra mycket snyggare ut. Den här är fastskruvad. Så kommer slutresultatet vara. Sen har du ett provtips som jag fick från en annan, att man kunde använda självborrande skruvpackningen. Så du tar bort den självborrande skruven och så sätter du på den på de här. Så de håller ju tätt, kan jag lova dig. Men det kommer se riktigt tjusigt ut. Vi ska se. Den ska på den sidan. Är du säker?
Ja, det är jag ganska säker på. Medgörliga är de ju fan inte. Fast proffset har redan ordnat sin. Ja, jag får ju en kika på den här rätt håll över det. Den gick inte vidare där man satt på. Jävligt snyggt faktiskt. Ja, vi testar. Så här ser komponenterna ut. Den snurrar är i och bygger ett tryck som den skickar vidare. Och det skickar vidare ut i motorn. Och det som inte skickas vidare ut i motorn, det kommer tillbaka i en avrinningskanal här. Så det är den som ska borras upp. Och så ska man fila till kanterna lite här. Jag kommer inte göra något superportning, för jag jagar inte några större hästkrafter så. Så jag kommer bara fila till och göra lite bättre flow. Och lite högre avrinningskanal då. Större avrinningskanal. Just det, så jag förklarar för er. Vi håller på, som jag sa, visade förut, borrar oljeavrinningen, returen. Och jag har googlat en jättemassa och det ska borras upp 1 millimeter större. Så det är 12 millimeter hålet och den här som heter en Dremel var 13, så egentligen ska jag bara få ner den här runda rätt ner bara och så är det uppborrat. Sen har jag filat till lite här inne med den här också. Så bara för att förbättra oljeflödet lite. Ja, då ska vi byta frontmain-silen. Och efter jag kollar lite så sitter han ju flush här. Och det ser ut som att det sitter ett stopp där. Så jag ska bara knacka ur den. Tar jag bara de två. Så knackar försiktigt. Den sitter fast, gör den i alla fall. Det är ju något som är säkert. Där börjar den släppa på den sidan. Då tar jag nästa. Jag tror jag måste ha armbågen där. Det ser ut som att jag har något. Där lossnar den då. Och efter närmare tittare då, så sitter en liten kant här i. Så det är egentligen bara att ta den nya och så trycka på då. Men eftersom 2JZ har problemet att de här trycks ut. Nu kommer det inte vara, nu ska inte jag säga att det inte kommer, men högst osannolikt att det kommer vara ett problem på min motor, för de här trycks ut när man varvar mycket med motorn. Och jag har ändå sänkt mitt varvstopp lite för att jag är som jag är. Jag gillar inte att ligga på gränsen. Så, men jag kommer ändå dra epoxylim runt här. För försäkrings skull då. Ifall man höjer varvstoppet, det vet man inte vad som händer, men bara dra det då. Ska vi se då. Då ska den in fint här. Och med att oljepumpen är loss så är det ju mycket lättare att göra det här än att göra det på motorn då. Sedan ska vi där. Japp.
Front main seal bytt. Kök. Bra nyheter. Det har faktiskt inte blivit dag 2 utan fick reda på från ett forum att this guy kommer inte behöva ha en sealant, så vi drar på han. Sen så drar vi runt här så där det ska vara mot motorblocket. Och så sen så sätter vi på den på motorn. Så vi kommer någon vart med motorn i alla fall. Så då är det inte jättelångt kvar. Då är det bara grejer som ska komma från lack. Och så är det snart klar med motor. Så nu går vi över till oljepumpo. Ska vi se här. Då rekommenderar de Loctite på prylarna också. Så det ska vi fixa. På säkra sidan. Ja, vi har gjort mycket. Tyvärr utan er. Vi har kontrollerat den här och vi kunde faktiskt inte hitta något större fel, men jag slog in de här öronen lite och nu glappar de inte alls, så jag tror det kan bero på att de har åkt ut, för de ska ju bara vara att dra ut när du ska ta loss dem. Så förhoppningsvis så är det som var dilemmat, att det glappar lite. Jättebra. Vi har silikonat om den och skruvat åt den så den står där på lite tork. Då ska vi se vad mer vi har gjort. Ja, jag har börjat lite i motorrummet. Jag har den här lådan här. Ska sitta där. Jag har klippt av den. Ska skarva om alla kablar. Och så ska den hamna... Ja, nu är det svårt att visa, men den ska hamna under lyktan. För att få ett snyggare motorrum. Det är bara att dra om alla kablar så hamnar den under lyktan istället. Och så linda med lite krympslang och lite liknande för att hålla tätt. Och så för att få bort kablage från motorn då. Få det så clean som möjligt. Så turbosidan är nästan av med alla kablar. Det är bara en kabel kvar till generatorn. Jag ska ta en titt på den, se om jag kan göra någon åtgärd. Tyvärr så kommer den här stora säkringsdosan, den kommer sitta kvar. Det är för många kablar att klippa. Jag har inte räknat, men på turbosidan så var det 15 kablar. Och det är ändå ganska mycket för den lilla boxen, så undrar hur många kablar det är på den stora. Så det får bli om det är tråkigt någon annan vinter eller liknande. Sen ska jag visa. Vi har även tagit loss och rengjort denna och lagt mindre silikon. Det var jättemycket silikon runt och vi visste inte om det var den som läckte eller om det var packboxen. Men nu har vi bytt den. Sen har vi bytt och klar. Kunde inte filma för det var så jättetrångt där bakom motorstativet. Men ska vi se. Rear main seal kommer vi sätta på sen när vi lyfter motorn igen då. Och här kan ni få se hur lacken blev. Den blir riktigt bra, blir den. Vi har lackat den. Jag kan köra ett litet klipp på det. Hur vi lackar den och så. Och några tips och tricks som jag hade när jag maskerade motorn, det kan jag lägga in nu. Då börjar vi maskera blocket. Vi har redan slipat ner blocket så. Och som ni ser, det är ju väldigt fin rundat där. Så jag tänkte faktiskt visa er mitt knep. Här ska motorfästet sitta, så jag vill inte ha lack i gängerna. Så man kan ta en vanlig skruvmejsel. Så drar du så. Längs kanterna, för kanterna är ju vassa, så nu är det svårt att filma och göra det i praktiken då, men ni förstår ju. Vänta lite. Så nu, jag tog med 2 ändar så. Och ni ser ju redan nu vad som kommer hända. Den kommer ju bara att lossna.
Och där ser ni, nu är det lite kvar där. Då har man inte dratt tillräckligt hårt. Så drar man så. Så kommer den lossna så. Så har du ett perfekt maskerat hål. Så behöver du inte maskera. De här gängerna används inte till någonting. Det här ska också maskeras. Och den med. Så gör jag. Så blir det rent och snyggt istället för att ha... Ja, den här är ju en sensor. Det är därför den ser ut som den gör. Så det kommer bli nice. Ja, det blev inte så mycket mer gjort än så. Vi avslutar för dagen. Vi kommer inte vara i garage i alla fall närmaste veckan. I alla fall mycket jobb och så. Så det får gå före. Men idag har varit en väldigt produktiv dag. Vi har kommit långt. Och vi har kommit långt med sådana grejer som inte jag aldrig gjort innan. Så det får faktiskt säga att det har gått jävligt bra. Så här ser motorn ut för nuläget. Lackar och fin. Ventilkåporna är klara. Backboxen är bytta och ditsatta. Har även fått dit svarta sådana här, men de är ju gråa. Jag vet inte varför. Men det ska vara Toyota original. Oljepumpen sitter på. Det här ska tas bort när det har torkat. Sen de här skruvarna som jag visade innan. Jävligt fräscht. Så det är bara att avvakta tills nästa gång. Då jag ska kolla på min lilla tavla jag har gjort här. Ni ser den ju här också då. Men nästa gång så blir det sätta på de lackade grejerna. Stolar och sånt det tar sist. För det går faktiskt att köra bilen som det är nu med de stolarna är. Göra klart säkringslådan. Sen kan vi börja ta isär både kopplingshuvudcylindern och ta isär breakboostern, för den ska också in på lack. Lacka motorrummet gör vi i sista skedet innan motorn går i, tänkte jag. Så ja, det blir nog ganska mycket grejer i motorrummet då. Ta bort lite grejer, fixa. Jag köpte en Willwood kopplingshuvudcylinder som ska på. För jag antog att kopplingen inte riktigt frigjorde i slutet här nu då. Fixa servoslang så de är torrspruckna, så jag ska fixa så jag kan ha AM-slang där då. Sen är det inte mycket kvar. Det är ju bara att hinka i motorn då. Och växellådan. Så vi hörs i nästa avsnitt. Gilla videon. Och prenumerera så kommer du få videon direkt när jag lägger ut en ny. Bra, ha det gött, hej!